Just på den här platsen i Modos för flera tusen år sedan utspelades en hemsk ritual som sedan länge är bortglömd av mänskligheten. Det var här alla männen brukade samlas från byn en kväll när de var sugen på kärlek och ville träffa en kvinna. De brukade stå här på rad och skrika så det hördes miltals omkring. Ja, talet var ju som inte så utvecklat på den tiden. Så det blev ju mest som ett brunstrop. Typ... Kvinnorna som var här runt omkring hörde ju männens lockrop och kom springandes hit från alla håll och kanter. Urvalsprocessen blev kort och intensiv. De som blev valda, ja, de fick ju leva. Men medan de svaga och fula blev avrättade snabbt och effektivt med en flintyxa i huvudet. Genom den här metoden utvecklades människan till att bli en starkare och snyggare ras som kunde motstå sjukdomar och prövningar på ett bättre sätt. Men ändå, vi ska ju inte glömma de männen som ligger kvar här, som offrade sitt liv i jakten på kärlek. När de istället kanske skulle låta tystnaden tala. Man kan lugnt säga att det här var början på Tinder. Och men ett mycket blodigare sätt. Så tänk på det nästa gång ni swipar höger eller vänster. Agita!